Kjensermann, Simon her, og Isak. Vi kjører en MC-PVP Hunger Game. Og i dag kjører jeg som Kitted Endermage, og Isak som Kitted HG. Og vi har masse subs. Kitted HG. Urival, skal det være. Jeg er veldig trøtt for at jeg har skolen på denne vekken, og ja, typ sånt. Så han kjører som Kitted Urival og Endermage. Så, nu kjører vi. 0,250. Bare spring opp for meg. 0,250 dit. Oi. Jeg ramler. Ramler. Jeg ramler. Oi, det ligger mye nærmere. Vi forsøker å enda gå til 0,250 rundt da. Ok. Så vi garanterer at vi kan treffe hverandre. Hva sier så? Hei! Hei! Bra. Hva kan du si dette da? Ja. För om man gör det för högt så kommer det tillbaka igen. Man måste göra det i lagom ton. För alla nya på min kanal så är det anledningen till att man gör så wow och hej och hej och hej och allt sånt. För att då sänker Skype-ljudet på en smick och då slitar det brisa som det gör på Skype, vilket är jävligt skit. Och det är därför Teamspeak är bäst. Fast det händer mest med Logitech G35 vad jag vet så. Nej, det hände med Jocke, SteelSeries i B också, tror jag så. Det är nog lite med alla mycket, jag vet inte riktigt. Det är Skype. Det är Skype, ja. Jag ständer i Teamspeak med. Ja, men där hör man inte så mycket. Vad när man pratar. Mm, precis. Så ständer nu har det smugit fram sig lite bris igen här. Nej, just det. Det är borta. Okej. Okej, jag har 16 av varje nu. Så jag ska bara fixa ett svärd och... vad heter det? Svärd och subs. Ja. Så där, awesome, ska vi se. Okej, var är du? Vänta, jag håller på att fixa stensvärd och stenpickaxe. Nice. Ballen inte kommer ner någon, då är det GG. Samma för mig. Okej, nu är jag typ klar. Om du kommer ner någon, är det GG. Okej, säg så, hej! Hej! Bra, okej, Här är ju någon! Jag kommer... Is. Nej, jag skojar. Det var inte is. Vad är Kortz? Han var med, men till och med, Här är massa... Minus 12 var 279. Okej, det är exakt, det är skitmånga här. Okej. Minus 12. Mm. Jag är på 100. Okej, jag kommer dö. Du måste springa mot mig. Vad är det? 100 och 280. 100, ja. Bra. Okej. 100 och 220. Jag är på 0 och... Jag är på 0 och 230 ungefär. På gränsen mellan ett... Jag kommer till 0 och 270. 250. Ingen jagar mig. 0 och 250 kom dit. Okej. Okay. Jag är precis där nu. Där är du. Nej, det är inte du. Han har Steve skin dock. Jag dör. Nej. Vänta. Ska vi se. Oh, det är typ asmånga här. Kom snabbt. 0 och 300. Okej, kom. Det är ett jättestort team här. Tre stycken pars, okej. Vi måste behöva en styrkpott till det här. Men jag är ju 0 och 300. Nej, X-0. Det är du inte. Jo, här är någon. X-0, Z-300. Ja. Vart jag är där. Vänta, jag kommer till exakt. Där är du. Jag ser er. Han är sam. Tyvärr, Abbe. Vi teamar inte med subs från fisen, tyvärr. Tack. Okej. Okay. Du kan ta en sån också. Din mic brusar väldigt idag, måste jag säga. Det hjälpte inte. Men... Wow! Bra. Du får nog göra så lite regular basis. Ja. Aj. Kommer. Hugo iPhone.
Han är madman, så vi, om han, om vi är nära honom länge så fick han gå illa, men nu var vi inte det, va? Nu hantar vi på nästa, tycker jag. Sen försöker vi hitta en mine snart. Vi behöver, behöver vi verkligen mina. Frighty Boy tar vi i alla fall, vilket fall. Vi kan mina lite, om vi hittar den. Den har den här. Annars, vi behöver inte direkt leta efter mine, utan det kommer med tiden. Vad bra. Vad ska du äta efter? Han är här, Isaac. Du är väl ändå Mitch? Ja, där är de. Tre. Okej, styrka, Isaac. Styrka. Det gäller jag. Nej, snabbt. Nice. Gå till honom. Och sen sista. Han taurar. Va? Han är också endomage. Aj. Han är också endomage. Var försiktig. Jag bygger upp mig då. Ej, det kommer någon åt sidan. Sup. Det såg lite roligt ut. Du förberedde dig för första fighten. Så jag kommer du one hit. Typ för få skillnaderna. Okej, vi jagar honom. Ja. Fick honom. Nice. Det var episkt. Det kändes lite läskigt att bara springa in där 3v1. Eller 3v2, men det gick väldigt bra. Okej, då tycker jag att vi går på nästa. Ja. Så det jag hade tänkt att göra är, i nästa håg är att ni får kommentera vilket kit vi ska vara. Jag och Isak blir antagligen, för det är typ vi som kör HG. Och Kevin, om han vill, men han kör mycket HG. Och Isak hade även tänkt att jag såg här lite snabbt på. What? Köpa en bättre mic snart, har jag hört, eller hur, Isak? Jag skulle nog köpa en sån studio-mic, om ni, ja, ni vet, sån som... Inte ett headset då, utan... En sån man ställer på bordet, typ. Sen så ser man när jag sätter en slice. Eller fast kan vi... jag har en kran. Ja, du har en kran. Men... Det kanske du inte behöver vara det första, men... Nope. Okej, jag sa... Så, nu. Alltså, din mic är väldigt konstig idag. För jag tror man hörde i videon i alla fall. För sen när jag kollade så hörde jag också det. Sen när du gjorde OS så slutade, men... Okej. Okay. Nej, vi får köra OS hela tiden då. Hjälp. Jag tankar. Force field. Jagar han mig? Nej, mig. Jag har typ ingen sup. Ska vi ta styrka? Jag vet inte. Det känns nästan som det. Han är rätt bra. Ska jag ta? Okej, då har vi bara en kvar. Eller vänta, det beror på om han kommer. Jag vill inte slösa en styrka. Han kommer nu. Men bara stå kvar. Vi kan styrka. Nej. Nu kan han ju inte vinna detta. Jävlar vad lite liv jag hade. Alltså det känns som att han har någonting. Det känns som att han typ har autosup eller något. Ja, fy fasen. Eller var han bara riktigt grym? Ja, han har någonting känns som. Nu springer han i alla fall. Jag har inga sugs kvar till. Inte jag lär crafta hans massa. Nice. Men shit, vad han känns. Hitat, kolla. Vänta. Ja, där är det. Okej, jag såg här snabbt. Okej, nu så ska vi se. Alltså, shit. Alltså, han var riktigt OP. Han var faktiskt riktigt... Han kändes lite häkig. Det där kändes helt osannolikt. Två stycken stod och köttar på honom med urgal. Men nej, han... Nej, vi tar för fake. Mm. Okej.
kan vi ha. Du. Nej, nu har jag en på kompassen. Okej, han är här nere. Ja. Okej, du med? Ja. Han teamar mig för fake. Eller så försöker han hämta det för fake. Där är han. Fick vi honom? Nice. Fast det var inte han. Jo, han hette väl så? Nej, han hette inte. Jo, han hette nog bara Sika, tror jag. Han hade nog förmodligen inga superskor. Nej. Jag tror inte. GF. Nej, good fight. Var lite läskigt, men ja. We vad säger man? Bättre använda sina saker än att dö, liksom. Ja. Yeah. Jag har ändå en roll gått kvar. Ja, yeah. Kom. Vi och den vidare. Håller Simon i. För som sagt, det här är ju Hunger Games vinnare eller förlorare ännu mer, så vi har aldrig fått ett gameplay när vi förlorar, för ja, helt enkelt så antingen har vi dött precis i början eller så har vi vunnit helt enkelt. Mm. Om man väl klarar sig långt så vinner man nästan. Ja. Vad heter det? Man vill inte lägga upp ett avsnitt om man typ dör det första man gör i några craft eller någonting. Nej. Det är lite tråkigt. Oh, där är något, Isak. Jag kommer. Du med. Lag. Lagar han? What happened? Jag vet inte. Det vet inte jag heller. Okej, okay, where? Okej, det borde vara enough för att ta. Okej, gå inte nära tauret, jag matchar. Nej. Shit, jag blir utmatchad. Jag tror ni har matchat. Spring där. Just det här, jag kommer inte leda någonstans. Han gick ner. Vad fan. Ni så. Ifall han är stomp och så. Vågar vi se upp. Lite så han är stomp. Där, kolla. Nej, vad hände? Han är stomp och så. Ja. Han är det. Akta Isak! Så kan jag säga faktiskt inte. Låt den andra inte springa in. Nej. Okej, han springer. Okej. Ja. Snyggt. Okej, då är det bara magen kvar. Men han går inte att magea. Men om vi sätter ner vatten här nere då? Okej, gör så väl snabbt. Vad är bäst, Wah eller? Jag vet faktiskt inte. Men har du något vatten då? Nej, men det finns här och vi har 3 iron, men de är ogrillade. Vi kanske kan vänta med han här då, för han kommer ingenstans ändå. Så. Nej. Vi kör på. Hade det varit bra om han matchar. Vänta, vi kan ju gå upp egentligen. Vänta, ska jag bli matchad kanske? Vågar du det? Och ifall det håller på att skita sig så ja. Okay, kan du matcha. Sure. Om han vill matcha. Men du har styrka kanske. Ja, okej, okay, är du med? Säg till nu. Säg till om du skiter sig. Jag fick han. Nice. Matcha ner, tack. Okej, okay, nice. Nu tar vi Chalmar. Chalmar. 11. Nej, 111. Till och med. Yeah. Nej, vi tar den här. Will. Okej. Ischukas. Där är. Oh, full iron. Okej, okay, säkert med styrkan. Kom närmare. Är du med? Nej, kom. Vi måste gå ännu närmare. Har du den ihop? Han är archer. Ja, det har jag. Är du med? Vi måste gå ännu närmare. Annars kommer man försöka springa iväg. Det är så. Styrka slut. Ja. Det är bra. Bara stå. Gör så väl snabbt. Okej. Okay. Det börjar bli lite läskigt här faktiskt. Det blir extremt läskigt. Team. Ska vi lura honom? Ska jag skriva yes if you give us all your resources? Alltså. Ska vi skriva yes? Nej. Nej. Hade det varit rätt i så får han då dock. Esab, jaha.
Oj, nu blev det Håkon. Ska vi skriva nej, sorry. Ska vi skriva nej, sorry med död och sånt där? Nej, jag vet inte. Det känns bra. Nej, sorry. Vi testar, nu är det fight här. Kom, är du med? Närmare. Snälla. Alltså, jag tycker synd. Där kommer. Låt dem gå på. Nej, de är inte tem. Och shit, okay. De är diamantsvärd. Jävlar, Isak, ska vi ta... Vänta, låt dem ta iron armor. Nej, kolla nu, tar dem. Eller de jagar oss, menar. Oh. Spring. Satt. Och jävlar, vad det drar. Ja, men det är diamantsvärd. Tänk urgalpott på det. Då blir man ju typ one-shotad. Okej, okay, Isak, vad ska vi göra? Jag vet inte, spring. Det är ganska GG, va? För kung och fosterland. Ja, det är efter mig. Okej, de är efter oss, va? Jag vet inte. Nej, de tog han. Yes! Oh, shit. Okej, snabbt. Bäh. Så varför ska de ha ett diamantsvärd med sharpness på? Det är en ko där. Men jag sa, wow. Alltså, fy fan vad den gör det snabbt. Det måste ju vara någon inställning. Är det någon som har någon aning om man fixar det, så skriv gärna. För jag börjar bli lack på att tjata hela tiden. Alltså. Oh. Okej, så han dog. Och nu har de iron armor. Oh, GG. Yep. Ska vi gå på snabbt då? Ja. Eller ska vi taura upp? För de vet inte att jag är endermage. Okej. Håll blocks. Ja. Här får du lite tid. Okej, jag meachar då. Men bara gör ett lågt tower så jag kan komma upp snabbt som natten. För då kommer du att hanta efter mig. Eller oss. Vad skynda. Det här är tillräckligt. Det här är tillräckligt, va? Hur många blocks upp är det? Fisten är ju där. Vi kan bygga till fisten. Bra. Vänta, jag tar upp dig. Tack. Jag tror inte detta är tillräckligt. Vad dör ju. Ja, om man hoppar där är det, men jag vänder riktigt här under precis. Ah, ja. På fisen är det säkert tillräckligt. Ja, det. Ja. Det här kändes lite lysk. Men du vet att bygg inte för säkert ut i fisen, för om man inte är tillräckligt högt upp så kanske, vad heter det, du inte kan bygga för långt in på fisen. Det bara försvinner blocket igen. Och jag kan dra ner och dö. Mm. Man måste vara riktigt långt upp för att få bygga på fisen, känns det som. Eller det är så. Men du kan bygga en bit in. Men jag har inga blocks. Oj. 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 Tjej. Vet du vad vi gör? Vi går ner. Försöker springa till fisen. Och raida lite då och då. Men hur ska vi komma ner? En 10 är ett annat problem. Massa upp. Bygg väldigt säkert så du inte hamnar. Där är någon. Där är den. Okej, vi matchar dem här. Ja. Och någon kommer närmare. Tror inte de gör. Oj, där är ju något tower som byggs på överför. Åh, jävlar. Hej. Åh, oh, de är subs. De är. Hejsan, svejsan. Tja, Simon och Isak. Okej, vänta, det är nu vi har chansen. Oh. Han känns inte fredlig. Men han känns inte så fredlig. Oh. Vad kan han göra? Vad tänker han göra? Fast det är en stomp eller något sånt. På myglen, va? Vad håller han på med? Är du med? Backa. Fan. Jag dog också. Ah, ja. Det var ett roligt game. Ja, så äntligen fick vi en håga där vi förlorade. Ni ville ju se det också så det inte bara är där vi vann. Så har ni gillat den här hågen så kan ni gärna gilla den. Alltså här på videon på YouTube då, så hjälper mig.
Och kommentera vilket kit jag och Isak ska köra nästa gång. Alltså, ett kit till mig, ett kit till Isak. Ni får välja, vi har alla kits. Så ta vilket du vill. Så, ja. Och vi kommer ändå till topp 10, så det var inte så illa. Nej, så ni får det så bra. Och gilla gärna videon nu då. Så, ha det bra och hej då.